Ouch. Åh, vi står och tittar på varandra. Nej, jag har fortfarande inga ability kills, ja. Har du inte ett enda ability kill? Nej. Det var jättesvårare än vad jag trodde. Jag har fått 2 ability kills. Totalt på questen? Ja! Jesus Christ. Aj, aj, aj. Captured zone A. 20 kronor, han får ju kills med sina bilder. Ja, jag tänkte precis säga samma sak!